Hej allihopa, jag sitter här i Finland, lite småförkyld, och det är därför jag inte har inte wifi så ofta, så det är därför jag inte har laddat upp någon video. Jag har sett att jag fick 74 visningar, och det är jag tacksam för, så fortsätt gärna titta på mina videos, det glädjer bara. Och jag ska försöka bli av med förkylningen, så hörs vi snart.